Men Rune, vem är det som har bestämt att du ska måla brun? Ja, det är frugan. Ja, men den här färgen håller i 15 år. Ska du behålla henne så länge? Ja, visst. I nöjd och lust. Ja, Colorex utomhusfärger håller i 15 år. Allt för att vara bäst i nöd och lust. Colorex direkt i vara och skönhet.